Han kan gå videre til andre runde. Jeg sa 1-50, sa jeg. 1-50? En sa 1-15, det er ikke enig. 1-20, sa jeg. Skal vi snakkes etter kampen? Ja, ok. Lykke til. Yes, da var det pause 3 til Sandsulf, og da er det bare 2 mål igjen i andre omgang, så er vi lige. Vi er inne om kiosk, og vi grilles borte med klubbhuset, så hvis det bare lange kø her, så er det bare... Direkt med Lennox Kanu. Thank you.
dommer! Straffe! Då får vi tacka Sandsulf för kampen. Det var inte tvil om vem som var bäst i byn. Jag önskar bägge lagen lycka till vidare i serien. Jag har fått en liten hänställning att komma med en information om 17 maj. Som vanligt är det arrangemang på Hanna skole. Och det är från 12 till 2:30. Det är då läger för barn och konkurrenser för vuxna. Så det er bare å komme og treffe venner og kjente, naboer og gamle, bekjente og så videre.